Hej, välkomna till oss här på Kantar Public där vi löpande följer opinionen inför valet. Idag tänkte vi prata om Liberalernas form inför valet. Välkommen Toivo. Tack. Om vi då tittar på den senaste väljarbarometern som gick ut här i maj. Vad säger du lite kort om den? Ja, nu lägger man har ju legat väldigt dåligt under lång tid och nu får man 3,6%. Det är ju inte över 4% spärren, så det är ingen bra siffra. Men det ligger i närheten av att man ska kunna få stödröster. Och det är ju ganska långt ifrån från valresultatet fortfarande. Men nu tror jag att det här signalen sänder hopp, tror jag, bland valarbetare och andra och kanske väljare. Det är lönt att rösta på partiet. Så det är en ganska betydande förändring trots allt, även om det inte är en bra siffra. Nej. Och tittar vi på utvecklingen över tid så är det är ett parti som har legat under 2% under hela det sista året med undantag nu för maj där man då kommer upp ett hack till 3,6. Vad säger du om den här bilden? Ja, men alltså 2,3 till 3,6, det hände ju någonting efter partiledarskiftet. Och det är inte alltid brukar hända någonting vid partiledarskiftet. Så att någonstans så har det flyttat bilden ändå på. Här ser vi också en bild som visar att vi går från 2,3 till 3,6% på en månad. Är det en Johan Persson-effekt? Ja, det får man nog tänka sig också att det är en Johan Persson-effekt. Därför att kombinerat med liksom, partiledardebatter och så har han ändå skaffat sig någon form av position som gör att vi ser det riktigt, inte i förtroendemätningen, men vi ser det, vi såg det i partiledardebatten. Vi ser här också då, som sagt, i partiledardebatten att Johan Persson kom ut relativt väl. Visst, han ligger bara på 50 plats, men ändå ett snittbetyg på 3,04. Ganska högt för att vara en ny partiledare då. Ja, och framför allt är det ju bättre än den gamla partiledaren. Så det blir ju någon sorts förändring och kanske så. Ja. Mm. Sen har jag också tittat på det här med medietonen. Alltså då ställer vi en fråga till svenska allmänheten. Uppfattar du det du ser om respektive parti som positivt eller negativt eller balanserat? Och tittar vi alltså, är det en ganska stor förändring jämfört med tidigare då. Liberalerna ligger nu på den tredje bästa tonen. Socialdemokraterna absolut bäst i klassen, sen kommer Moderaterna. Men nu ligger alltså Liberalerna på tredje plats. Och tittar vi på de senaste åren har ju Liberalerna nästan alltid legat sämst till. Så att det är en ganska stor förändring också i hur människor uppfattar vad de ser i media. Så att det är väl, bygger ju och visar väl lite grann att det finns en effekt här. Och det här kanske får någon sorts form av spiraleffekt. Man ser att de kanske är på gång och liksom det är möjligt. Och då kanske de också blir intressantare på något vis att prata om sina frågor. Mm. Tittar man då på de grupper där man är starka. Vi pratar högutbildade, vi pratar folk över 65 år. Vi pratar storstäderna framförallt. Mm. Vad säger du om Liberalernas väljare och potentialen i de här grupperna? Ja, men vad vi ser den här första, det är ju att man tar tillbaka väljare som har röstat på dem tidigare. Och det är ju en spegelbild hur det såg ut när de var lite större eller hur det var vid valet. Så då blir det mycket storstäder och välutbildade. Så att, ja, det blir det. Det är alltid lätt att ta tillbaka dem som någon en gång har röstat på, som har varit väljare en gång. Så då klarar man det. Mm. Tittar vi då på vilka frågor det är som Liberalerna starka i, så är det ju egentligen bara en fråga där de sticker ut. Det är skolfrågan. Sen har man lite försvar, man kanske kan prata lite andra frågor också. De har en viss trovärdighet, men skolfrågan sticker verkligen ut. Ja, och skolfrågan är deras gamla fråga som sjönk. Men kan man ta tillbaka den så är det nog också lättast att ta tillbaka just i skolfrågan. Mm. Och det är nästan som Miljöpartiet, man skulle ha svårt att få väldigt brett. Att i alla frågor. Något bredare är man ju dock än Miljöpartiet trots allt. Men kan man slå sig fram i en skola, och då är det inte bara att prata om skola allmänt, utan vad ska man prata inom skolan? Det är en annan sak. Mm. Och där var det ju lite intressant att vi nu för bara en vecka sedan genomförde en undersökning om vilka som är de viktigaste frågorna för den svenska allmänheten. Och något skulle jag säga nästan överraskande, så avancerade skola här till tredje plats. 40% av den svenska allmänheten tycker att det är den viktigaste frågan. Långt före miljö och klimat, energipolitik och så vidare. Så att det visar väl också att även här finns det potential för partiet. Ja, men det kommer skolfrågan så är det bra för Liberalerna. Och skolfrågan är ju dels det här med vinster i friskolan. Men det är också, som vi har sett i våra medieanalyser, att vad som kommer tillbaka, det är ordning och reda i väldigt stor utsträckning. Så det är ett både och som just nu sker i skolfrågan. Mm. Och där har vi också en lite mer polariserad debatt. Och om vi då skulle sammanfatta Liberalernas läge så här
2-3 månader innan valet. Vad säger du om deras möjlighet att komma in i riksdagen? Det är en avsevärd förbättring. Vi ser det bara på en månad. Så att man skulle kanske vara lite försiktig och vilja se en bekräftelse. Men vi tycker att vi ser bekräftelse på andra håll också. Att man nu ligger tillräckligt nära 4%-spärren för att folk ska börja överväga partiet. Och då kan man få stödröster. Och då kanske det är till och med enklare att komma över 4%-spärren. Men det är valrörelsen, precis som för Miljöpartiet. Det är väldigt viktigt. Utfrågningar, valkompasser, partiledardebatter. Vad man ska ta väljare från, det är ju framförallt från Moderaterna. Mm. Kanske lite socialdemokrater också, men framförallt är det moderater. I viss mån konkurrens med Center och kristdemokrater. Men framförallt är det ju moderater där man har förlorat flest väljare till. Mm. Ja, med det så har Toivo och jag berättat lite grann om Liberalerna. Och att just nu ser lite bättre ut för partiet. Vi kommer här efter gå vidare med de övriga partierna. De har gått igenom Vänsterpartiet, Miljöpartiet och Liberalerna. På återseende.